Jag rått om det, så står det att kommer ett trafforrangemang så ska det rivas. Grunden till det är att allt är lagt i baken. Det ska vara minst möjligt fel. Det är ett väldigt gott miljö här i Lofokraft. Och man är nöjd att stå på varandra. Det är stora, tunga ting. Ström och massor som är livsfarlig. Får vara ute hela tiden. Kör helikopter, snöskuter och sexhjuling och allt det här. Så hvis du lyckas vara ute så är det här. Det är bara kämpefint. Vi har också en vaktordning. Så när det är någon som är fri för ström så måste man bara klä på sig skoen och komma sig ut. Och då blir folk som oftast väldigt glada. En sten på cirka 100 ton kom rasandes ner i stolpen som du ser bak här. Så den måste vi byta ut.